two, three. Hej och välkomna till en ny video. I den här videon kommer du få följa med på en resa från en stickling till en hel fullvuxen blomma. Så om ni vill se det är det bara att fortsätta titta. Här är delen jag har klippt av. Nu kommer en liten förklaring som förklarar hur man tar en stickling från en monstera. Och man ser de här luftroterna och det är där man kan klippa av. Det måste gå två skälkar åt varsitt håll och en liten luftrot. Så det man måste göra är att klippa av den under den här roten som kommer växa ner i marken sen. Man klipper där det växer ut två stycken. Och den här har då gått av här. Och här ser man små nya som kommer upp. Och det som kommer hända nu är att det växer rötter ur den här. Ungefär 1-2 cm. Sen är det bara att ta den här. Stoppa ner den i ett vattenglas. Den här roten måste vara under vatten. Den där bruna som sticker ut. Nu när den är under vatten så är det bara att vänta tills de växer ut och när de är ungefär typ så här långa rötter så kan man plantera dem. Varje vecka behöver plantan nytt vatten för att det ska vara rent och hygieniskt för plantan och att den ska kunna växa på bästa sätt. Det är bara att hälla ut vattnet, hälla i lite nytt vatten. Och jag kommer visa hur mycket det har vuxit per vecka och så här är det då första veckan. Det har gått en vecka sedan jag planterade min monstera och här ser vi en tydlig rot och vi ser även att det försöker komma ut en liten till rot där. Igår planterade jag även till stickling som vi kan se här med 3 stora blad. Ett stort fint blad. Och man får sådana variationer på bladen desto längre de växer då. Så, om vi kollar på de här rötterna så har de också utvecklats lika mycket. Så jag har tagit fram en stor kruka som jag ska fylla med jord. Jag hoppas verkligen att den här vinkeln fungerar bra nu. Jag tar och blandar ihop jorden. Nu ska vi sticka ner sticklingarna i den här så gör ett litet hål. Så här ser vi rötterna. Och det man får tänka på är att de här har levt i vatten nu. Så när man planterar om dem så får man hålla dem kanske fuktiga i 2 veckor. Så då stoppar jag i dem så här. Fyller jag på med lite mer jord här. Så här har jag då planterat den. Och man kan se här att det kommer ett nytt blad. Och luftroten växer ner i marken där. Och nu är den här växten väldigt törstig. Det ska åka ut på botten och så ska man vattna om och om igen. När det börjar bubbla så här så vet man att luften ur jorden åker uppåt och det är jättebra. Här kan vi se att krukan börjar bli fuktig och nu är det dags att ställa ut den. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Om ni gillade den är det bara att ge en tumme upp. Och om ni vill se fler sådana här plantvideos så är det bara att prenumerera på kanalen.